okej, ja. Hej Olle, film-Olle. Idag tänkte vi så här, vi har bara gjort, du sa 42 filmer har vi gjort. Fyra, jag är snabbt räknat. 44 filmer då, och en frågestund har vi gjort, en Q&A. Och folk brukar mjölka liksom med Q&A, så vi gillar ju inte det egentligen, men vi tänker att det jag tror folk uppskattar när vi sitter så här också och svarar på allas frågor, för i filmerna så är det bara blaj, blaj, blaj och här. Vi kan bara gå igenom det fort så här, hur gamla vi är, vart vi bor och typ vad jobbar vi med. Mm. För de frågorna kommer hela tiden och lika bra man svarar på dem igen då. Jag är 25 år, född och uppvuxen i Stockholm, bor i Malung sedan 6 eller 7 år tillbaka. Jobbar med att köra grävmaskin och sen kör jag uppvisningar med cross och YouTube då. Olle jäveln. Ska man bara svara på? Ja, ålder, 25. 25 år gammal. 25 år gammal, som Marcus. Yes, bor i Bjursås, Malmö, Falun, Rättvik. Nice, och vad jobbar du med? Kör skogsmaskin. Plocka pinnar i skogen. Plocka pinnar i skogen. Ja, bra. Man får lite porrfilmer och skit. Ja, okay. Jag bor i Gustavs, det ligger typ 10 minuter från Borlänge och jag har 15 år och går i skolan. Det har vi ju sagt också, men han säger att han bor i Gustavs. Han bor ju med sina föräldrar, sin mamma och pappa. Och det är ju Mattias, han är också med hela tiden, han har det liksom. Och det är ju här vi gör allting. 99% av alla filmer händer ju här. Min röst, jag ber om ursäkt. Någon av vi spelar. Nu, tjena Marcus, jag försökte ringa dig en sväng igår. Thomas Lundberg heter jag och har en YouTube-kanal. Tjejen Thomas och Malin heter vi. Fick nummer av Anton Oxelli. Anton? Passar du om du ger ut mitt nummer till? Jag gillar dig Anton, men... Det var fan nästan droppen alltså. Ja, nu ryker syrran. Nej. Hade lite idé, jag var nyfiken på om du var taggad för. Vi gör de idéerna vi vill göra. Resten skiter vi. Ja. Vi vill inte stå och göra någon slimepool eller någon jävla... Bara leva på gurka i 24 timmar och såna här grejer. Men, tycker någon att det är kul att se liksom? Men mer frågor. Jag kan ta en, det var faktiskt kul för den var också högst upp. För min pappa skrev lite olustigt. När jag har av oskulden ska jag pappa. Tror nog du hörde det pappa. Fy fan vad vidrigt. Hörde din pappa när jag har av oskulden? Nej, jag var ju på skolavslutningen. Låter det mycket för jag, det kom ju någon där på elspåret. Kom du? Nej, det finns ju en tjej där ute som... Det där får du fan inte ta. Jo, det får han visst. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo. Nej. Jo, säger jag. Nej. Vi väntar på den ett tag till med Jonte, men... Vi var ju på EPA-cruising här förut som... Alltså folk är ju skitpeppade på allt vi gör och småtjejerna på Jonte. Han var själv. Och sen, det jag ville komma till var att sen dagen efter var det cruising också. Och vi orkade inte dra dit, han bara, jag drar själv. Ja. Så tänkte jag, nu är det någon skit på gång. Sen såg jag på snapkartan, bilen åkte, jag såg att han åkte bil. Ja. Rätt till skogen bara. Ja. Så var han där i en halvtimme. Och gubben rörde sig lite. Ja. Ja. Okay, varför smakar han konstigt? Det är inte lagt en jävla snus i den här nu. Nej för helvete, nej. Det kommer inte du ihåg ens som du har gjort. Men det är många som frågar om man tjänar på YouTube också här. Är du tillräckligt mycket på YouTube för att lägga ut för allting ni köper och gör i dina videos? Nej, inte alls. Nej. Nej men alltså, vi är ganska många också, vi delar ut det där ganska bra. Men jag skulle säga att jag och Mattias pröjsar ju det värsta. De få intäkter som blir på videosarna har jag tagit sedan början för att det är inte ens mycket. Men de har ju gått direkt till att film-Olle ska få pröjs. Mm. Lite. Ja men alltså, det är ju bara så att alla inte ska ha... Jag ska inte gå back på filmen. Nej, han ska ju ha... Du går ju säkert lite plus, det gör han. Ja. Alltså någon hundring bara, men det är så här det är nu, vi kan ju inte trolla för alltså jag bränner ju 200-300 000 i månaden. Ja. Lätt. Det var ju någon månad där det var en mille, men det, alltså, det är något att ta när man ska kapa bilar och skit. Nej men Olle han bränner 50 spänn. Ja, Red Bull och Choco. Nej det är faktiskt, det ska ju alla ha tack för att de skänker mycket bilar till oss. Så jag kan ju bara säga det till er som skriver till mig att ja, jag har en bil till dig, vill du ha den liksom? Jag bara, ja men visst, vart är den? Ja men den finns i Dalarna, ja vad ska du ha liksom? Ja men får jag 4000 spänn så är jag glad, det är ingen idé ni skriver då för vi kommer inte köpa något. För alla bilar, även fast vi har köpt dem eller fått dem så har det alltid varit något strul med dem. Mm. Och jag köper inte en bil för att stå och kabla 20 gånger eller byta batterier och skit. Så om ni vill ge bort bilar eller vill ha typ en 1000 lapp så visst, hör av er. Hör av er om ni vill prata, jag svarar på 90% av alla meddelanden jag får. Svarar ni på alla meddelanden ni får?
Ja, 40% kanske. 80% av gångerna svarar han varje gång. Ja, exakt. 80% av gångerna svarar han varje gång. Nu kommer vi in på det här med virret igen. Igår när vi satt och redigerade film, eller om det var i förrgår, så sitter vi alla här i soffan. Det är lite halvtyst här. Vi är trötta, vi sitter och redigerar. Eller Olle redigerar, det är han som gör allt sånt. Men igår var en lång dag. Lugn. Det var en lång dag. Och då ska vi kolla på materialet från dagen. Du och jag sa det, nu kollar vi igenom materialet. Så var det tyst och säger Olle, men du ska inte kolla på det från imorgon. Och du och jag, Olle, kollar på varandra bara, imorgon? Ja, men det vi ska göra imorgon. Hur fan ska vi bara, jag vet inte, Olle, men vi, kan man spela in i framtiden liksom, eller? Nej, det kan vi inte, men vi kan kolla på det i alla fall. Förklara gärna. Han försöker ta sig ur det här nu, men... Det går inte. För efteråt sa han också så här, bara, när vi sa, men vi kan ju inte filma i framtiden. Nej, det är sant, sa han. Fem snabba då. Ja, ska vi köra? Ja, fem snabba. Snabba svar också. Den här går inte att ta snabb för att skolan börjar räkna. Kawasaki eller Suzuki? Jag dör hellre. Jag dör hellre. Jo, jag svarar frågan. Svara. Jag svarar Kawasaki. Lätt. Ja, kan vara. Första hojen jag hade. En PV50. Var det? Ja, man har PV50. PV80. Ja, PV50. Nu har vi har kommit på någonting att där har du success. PV, ja, de är bra ju. PV, de har det. Vår värsta olycka. När jag var i Belgien, jag bröt handleden, näsan, höften, urled och korsbandet av. Så. Ja, men det är ju alla små hjärnskakor. Alltså det finns ingen så här en. Jag tror ju tänderna. Ja, tänderna. Fan, vi glömde det. Och så när jag bröt benen då. Ja. Fast det var nästan värre när jag krockade. Med en annan med kross då. Får berätta den fast det är fem snabba frågor. Ja, jag var och körde lite ramp på kvällen. Och sen åkte vi bakom en container. Och sen kom vi liksom sådär. Du T-bonade honom, heter det. Man kör rätt in i sidan på någon. Ja, och så typ... Ja, han fick operera hela här och jag fick så här hjärnskakning och hela benen efter det där. Ibland är det nästan värre än för att alltså, man inte bryter någonting. Jag tyckte det var värre än att bryta benen. Ja, det är ju värre så här när man får in någonting i kroppen som börjar blöda, typ river upp lår och grejer så här. Där han fick väl kopplingshandtag in i låret, va? Ja. Jag hörde något om när det var inte 800-900 stygn eller någonting. Ja. Ända upp, de öppnade upp den här kroppen. Och... Ja. Gillar ni era fans? Jag älskar dem mer än något annat. Nej, men vi är ju bara ute och gör massa skit och filmar. Och det tycker vi är roligast. Vi är ju aldrig ute på några så här fester och... Vi var ju ute på de där EPA-träffarna som sagt. Och då träffar vi så jävla mycket folk alltså. De var skitpeppade och det vi älskar det. Alltså, det är bara fina kommentarer också. När de är folk är fulla kan de ju vara ganska spydiga också. Men ingen, alla var bara asgoa. Och vi vill ju bara säga det så här. För man får mycket meddelanden att... Åh fan, jag såg det precis där. Eller jag såg det precis där. Det blir bara lite konstigt. Det är bättre när ni bara kommer fram och säger hej, för jag tycker det är skitkul. Ja, det är bara kul. Ja. Och så här också, det beror på när man träffar Olle. Ibland kan han bara vara lite virrig i svaren. Men det är bara för att han är trött säkert. Ja, det lär du märkt. Ja, jo, men alltså jag vet inte. Det är verkligen så här. Nej, men när du är trött så då svävar du iväg på någonting. Och då hör inte du hela frågorna. Pizza eller tacos? Tacos. Lätt. Tacos. Ja, tacos här också. Tacos så. Pizza. Pizza. Är du säker? Drömbild då. Den är bra. Lamborghini Huracan Performante. Ja, alltså GTR den, ja. Nissan. Men nu är det nog mer en Koenigsegg. Kostar 17 miljoner, men det kanske vi kan få ihop. Ja. Nej, men alltså jag har alltid gillat de här Ferrari 488. 488 Pista. Ja, Ferrari 488 Pista. Ja. Men sen älskar jag de här BMW M2-arna också. Vi var ju och provkörde den och jag skulle köpa den, men den vart en massa komplikationer och man har ju för mycket leksaker. Men det kanske blir någon framöver. Tja, hej. Släpper ni merch snart? Ja, yes. Det gör vi. Det där har vi jobbat på jävligt länge och vi har ju velat gjort det ordentligt liksom. Och vi har fått det som vi vill ha det. Snygga och clean liksom. Ingen jävla eldflammor eller jävla skiten. Det gillar ju inte någon. Nej, alltså de blir jäkligt bra. T-shirtna är feta om du är ute och gör galna grejer. Och du kan ha dem under en kavaj på krogen liksom. Ja. Det är sant alltså. Ja, stilrena. Alltså det kommer inom någon vecka. Du tror det? Ja, så är det ju. Det beror på när det här visas. Men det är väldigt nära med merch. Lite olika grejer. Kläder, någon keps kanske. Alltså om ni inte köper då, så tar jag bort varenda jävla. Det är ju så här, de här kläderna är feta. De här kläderna har man på sig när man ska göra någonting galet. Och samtidigt så liksom supportar man ju oss som fan, ja. Alltså. Det är ju där vi har chansen att få in någonting så att vi kan göra bättre grejer. Kanske köra sönder någon helikopter eller någon Porsche. De här kläderna är sköna också. Alltså jag gillar plaggen liksom. Men det är för att vi vill ha någonting så här som vi kan ha när vi håller på. Som vi inte promotar någon annan. Sen vill vi ju se er där ute på liksom stan när vi träffar er och bara...
liksom reparera grejer. Det är det som är fett. Plus att vi får lite mer stål till att göra sjuka grejer. Mm, och kanske kan börja betala mig också. Exakt. Ni kommer veta när det kommer. Jag lovar er. Och jag lovar er, det är inte skitmycket första vändan. Så beställ direkt. Och tjocktröjorna som kommer. Mm. Finns det jävligt få av. Vill ni ha en tjocktröja så... lär ni ha notis på. Då lär ni vara på hugget. Två takt eller fyrtakt? Ja, men jag säger fyrtakt då. Ja, jag säger också fyrtakt. Alltså jag säger fyrtakt också, för det är så jävla smutt att åka med. Mjukt liksom. Går att mäcka, men när jag hoppar så kör jag ju två takt, för jag har gjort sen var ett typ. Hur gamla var vi när vi hoppade ramp första gången? Och jag var 11 eller 12. Så jag gjorde en hemmagjord ramp hemma. Men är gills den? Ja. Ja, då är det 16 då. Jag var 14. Nu kommer han. Han lär ju vara med. Tummarna. Ja, han vill ju ha på sig växter och grejer på det. Alger i ansiktet. Kommer det en video om Jonte Sepa? Det kommer en... vi gjorde världens fetaste montage och Jonte gick igenom vad de har gjort med epan och sådär. Den är riktigt sjuk. Det var dunder, som en jävla tönt youtuber som säger. Snabbast när ni kört med bil, cross och cykel. Nu ska du bara säga 30. Du har ju åkt en bra bit över 100. Ja. Men det är ju inte, det är ju på inhägnat område. Hur fan ska man räkna på cykel? Jag tänkte om du typ har suttit i en Formel 1 eller något. Nej, alltså jag har väl åkt sportbilar kanske i 300 eller någonting, men inte... Ja, det har jag åkt med, men jag har inte kört. Nej, jag har kört nästan 300 tror jag. Ja, jag har bara kört 260. Ja. Mm. Med kadden ska tilläggas. Nej. Han var nedförsbacke, kåt och skitnödig. Så han lärde hem, skita och sen... Med bilar, hur många bilar har det gått sönder när ni har kört med? Nu kan vi det blir uppdaterat nu från förra. Ja, men vadå? Alla bilar går sönder. Ja, jo. Tidsnog. Men det är, jag tror det är 20 nu. Jag tror att vi har skrotat 20 bilar sen på 9 månader kanske. Ja, det är bra gjort. Det är helt stört. Ja. Och då har inte ens räknat med folkracebilarna, den brann ju upp där. Nej, jo, nästan. Vi taggade inför YouTube-racet. Det är 8 augusti va? På 10. Ja, just det. Det om Olle kan vara med, annars skiter vi det. Jag vet fan inte om det kan vara med. Nej. Jag får se. Jag är fan taggad, ja. Vet du, jag tror inte att det blir en bra video, så man ska bara kunna åka dit och göra det. Vi kommer dit bara, vi filmar. Nej, vi filmar ingenting. Vi ska vi här för vinna. Vi vill bara vara med i alla andra. Vi här får vinna, klippa den här husvagnet, sen drar vi. Hur vi lärde känna varandra? Alltså, hur träffades vi? Jag var ju hoppa här på ert ställe. Ja. Och då var jag där. Det är fan... 5 år sedan i alla fall. Nej, fan. Jo, det är det. Nej, 2017. Nej, 16 skulle jag säga. Ja, det finns ju video på när ni träffades första gången. Alltså första gången vi träffades var ju den här filmen som heter Han är helt jävla galen. Det var Olle, Mattias, ni var ju där inte. Mattias bara ringde mig, för jag bor ju i Malung och de var ju uppe hos Daniel Bodin och körde fompit. Och bara, kommer du eller? Jag bara, ja, men jag är på väg. Bara, för det är någon jävlig galning här utan tänder som ska flippa. Och Mattias, han skojar jämt, så man vet aldrig när han talar sanning. Så jag bara, ja, jag otjänar, inga tänder liksom. Ja, men jo, det är sant. Kommer jag upp så står den här jäveln här, där. Bollnäs första gången. Vi träffade varandra, Bollnäs 2018 på en show jag körde. Ja. Och du filmade för sponsorn. Yes. Och sen så blev vi tillsammans. Ja, vi alla är tillsammans nu, vet. Incest, eller vad heter det? Sekt, liknande grej. Och han är snart på ingång. Han kommer in. Ja, han måste bara växa till sig. Det farligaste vi har gjort. Så jag har ju voltat någon bil så här i trafiken på när det var snöigt. Och jag höll på att klippa, vi har en timme bil och sen voltade vi ner dik utanför Mora. Men det var ju hur lugnt som helst. Men jag skulle ändå säga att de här grejerna när vi hoppar genom husvagnar har jag tänkt lite på. Vi har ju ingen aning om vad som är i dem liksom. Det kan ju komma in någonting rätt i planeten. Och sist så var det ju världens jävla hål i rutan precis där jag satt. Mm. Så det kan nog vara farligare än vad vi tror. Vi har ju när vi voltar bilar och sånt där, vi har aldrig någon bur och grejer. Så det är skillnad på så här sjukast och farligast skulle jag säga. Jag blev påkörd en gång. Också? Ja, utanför Bauhaus i Stockholm någonstans. Det var en jävla dåre, han kom fullt, jag sprang rätt ut. Vart så körde han på dig bakifrån? Tvärstopp, fan. Jag tror det var 9 typ. Så har du backa farsan jag har här. De sa att det var precis som jag körde på en 40 kilos grävling. Stumt. När ska ni åka den där
restaurang, toalettgrej. Vi skulle åka förbi Torshågs. Hur var det med det där? Det gick åt helvete. Vi har varit här hela helgen och spelat in massa filmer och bara massa sjuka grejer. Och skulle vi göra det där och allting gick ju hur bra som helst. Inga problem, bara där. När vi kommer under bron i Torshågs café så skulle Olle hoppa från bron där och landa precis bredvid båten. Men så är vi typ 300-400 meter från caféet. Då går skivan till toan rätt av och Jonte bara flyger i vattnet med toa och allting. Och det bara flög delar överallt. Jonte låg där bara, fy fan, plocka upp mig. Det såg ut som Titanic hade gått. Vi har ju verkligen försökt gjort den av allt. Ja, och du postade ju story. Ja, just det. Vi sa ju så här, vi skulle säga till när vi gjorde det. Så här, ni såg det. Vi spelade in en film så här, bara, nu om inom typ 45 minuter så kommer vi åka förbi där. Och bara la upp det, kasta in telefon i bilen, sen ska vi börja rigga allt. Bara kom vi till Torshågs café därefter. Det tog lite tid eftersom vi kraschade allting. Och inte en jävel där. Nej. Jag tänkte bara så här, vad tragiskt. Men bra på samma gång, ja. Eftersom vi inte klarade det. De missade Oles hopp när han hoppar från 6,5 meter och landar på nacken. Sen kom vi tillbaka till bilen och skulle jag kolla så om vi fått något svar på den storyn så här. Typ att fan, det kommer ni liksom. Då stod det bara laddar upp. Det var ju lite såhär. Det vart inget bra med någonting, men vi försökte och det finns på film så. Det kom ut. Ja, vi lägger ner där nu, vi kan göra något annat sjukt. Skriva hur vi ska göra så gör vi det. Ja, bra. Olle ville göra det här. Och han säger att det där är inga problem att sitta i den där bilen. Bara en jeep med lite liksom, en jeep så att du har lite fjädring, så är det där inga problem. Och jag säger att, som vanligt, du kommer dö, men han ska göra det så vi får se det. Nej. Han vill ju bara regla upp i taket med lite gipsskivor sen, det där är lugnt. Går ju dö. Tänk på madrasser runt så här. Ja, okej, okay, då får du väl göra det. Trimma bilen till dig också så du hoppar över. Och sen fick jag också en fråga så här. Om Jonte var yngst i världen med att göra flip och cross, eller om han var yngst i Sverige, eller om han var först i Sverige med att göra en bakåtvolt överhuvudtaget. Han har ju flippat storhoj nu liksom, 254-takt, det är ju en storhoj. Det gjorde han när han var 14 också. Det är han nog, det kanske är, de kanske är fem stycken som har gjort det runt omkring den åldern. 11-åringar som har gjort flippa, va? Men det är ju nog jävla småhopp med småkrossar och grejer. Mm. Det är inte samma sak. Så han är ju typ så här bland de fem yngsta och flippa storhoj i världen, ska jag säga. För då var det så här, han var så jävla bestämd att han skulle göra flippen på storhoj innan han var 15. Och då sa vi så här bara att vi kan inte filma den helgen. Gör det helgen efter, även fast du är 15, så det spelar ingen roll liksom. Nej. Han bara, det skiter, jag ska göra den när jag är 14. Kom du upp till Daniel Bodin där i Malung? Ja, så kommer klippet här, han satt den direkt, det var inget problem. Yes! Kungen, stor hoj, inga problem. Ja, men jag hade inget val liksom. Jag var tvungen att göra det. Fick gå som det gick, men... Bröstvårta som penis eller penis som bröstvårtor? Jag tar penis som bröstvårtor. Mm. Ja, jag med. Då är det bara att ta bort. Hugga av dem. Det är lätt svårare än att göra en ny penis. Jag fattar inte. Jonte. Jag bara, vad är frågan? Om du vill ha en penis som bröstvårtor, alltså... Ja. Han fattar inte fördelarna med att ha en snoppe. Jag får inte fråga. Det är en som skriver här bara så här. Ja, men vi gör det ju bra med YouTube och grejer och sådär. Men hur ska ni göra för att liksom ta nästa steg för att bli ännu större? Jag fattar fan inte den frågan. Vi kom in på YouTube och så tog vi steget dit direkt. Och så är vi kvar där. Det här är... Flander är ju här. Men du vet, när vi kommer upp här, då har man ju dött. Så det är... Ja. Men håll med om att, vad menar han med att vad ska vi göra för att bli ännu större? Vi kan inte göra något sjukt, alltså, jo det är klart, men The Dudesons är ju mera, ja, men stå och dricka hästsperma och bränna sig själv på pungen och grejer. Mm. Jag tycker det är kul att vi kör inte bara en och samma, det kan vara vad som helst. Ja, precis. Vi kanske kommer på en häst en gång. Ja. Hur mycket tål en häst? Hur mycket tål en häst? Ja. Fy fan, passa nu. Nu försvinner, vänta. Hur mycket drar epan? Jag vet inte, men jag tankar när det tar slut. Den blir så mycket drar den tanken inte slut. Ja, eller? Perfekt så. Många frågar bara det här, jag har sett det. Ja. Var får ni alla idéer ifrån? Jag har nog mycket idéer. Vi ser mycket på... Vi får inspiration från sociala medier och gör det värre. Men din pappa har ju väldigt mycket idéer. Han har för mycket idéer ibland. Är att, har ni sett det där de gjorde på YouTube eller det här på TikTok och bara, fy fan vad töntigt det där var. Vi gör det med det här och bara barkar ner dem. Och det är kul när ni skickar typ till oss på Instagram och sådär att
ja, men någon film från TikTok eller YouTube där, bara pröva det här liksom. Okay. Absolut. När vi har haft såna här helger då vi spelar in, så har det ju varit så här 3-4 sjuka idéer. Man är helt jävla paj på söndagen. Man har ont liksom någonstans och det är för fan helt jävla lågt. Och så är man ju trött i psyket. Mm. Och då är man ju så här bara, varenda gång säger vi det, vad fan ska vi göra nästa gång? Då säger vi alltid det bara, skit i det nu. Och sen kommer det någonting. Mm. Den här helgen visste vi ju fan ingenting egentligen. Är det några sista frågor eller? Som ja, vi kollar. Ja. De sista då. Åh, skit i det här. Det där klipper vi bort då. Mm. Ja. De har stört att alla kommer. Varför är det uppe för? Och du var inne på min telefon. Du var inne på det också. Du tog ju min och sprang iväg. Du hade ju min nyss. Ja, bortförklaringar. Jonta hade ju telefonerna. Jag var ju katten här. Gilla, kommentera. Och prenumerera. Och skit ner det totalt. Jag har ju bilnyckeln i hans bil säkert en månad sedan han glömde den. Så när han går in, då tar vi bilen av. Men du flyttade. Nej, han kommer ju nu. Märkte att den var flyttad 2 gånger? Jo. Sluta du där nere. Gotta get it.